Okej, då är det dags för mig att svara på era frågor som ni har skickat in till oss. Men är jag förberedd? Det var rejält. Jag kan nog ta en liten tupplur nu. Jag har jobbat stenhårt. Okej, idag ska vi intervjua Kim som sover. Kim, vakna! Kim, vakna! Kim, vakna! Men hallå! Jag försökte, jag drömde precis som att jag vann World Heavyweight Championship. Du vet att vi är om filmning, va? Va? Vadå World Heavyweight Championship? Glöm det där! Svar. Glöm det där! Okej. Ja, det är en kille som har frågat här. Rekom Neron C. Som undrar: varför kom ni på namnen Safe Wrestling? Namnet kom upp av sig själv. Vi bara spelade inte och så kom det, flög ju bara ur munnen på mig. Så det var ju faktiskt okay. Jag som var det. Och andra frågan är Safe eller Saf Von Sid Ick. Ja, väldigt konstigt stavat. Men ja, kan ni göra mer Dragon Sleeper och Toast of Paradise? Att ni kan göra det mer på något sätt. Ja, självklart ska vi göra mer Dragon Sleeper som Tombstone. Självklart ska det bli mer av det. Okej, okay, vad bra då. Kan jag få sova nu? Ja, du vet, alla vet om din sån här dröm nu. Va? Stäng av den där!